Han sjómaður og sangskrivari. Han hevur skriva hitt um Oknu Hjúgin, Sirkus Tinganes og um summar í Føroyum. Anfinn Nielsen spælar Summar Festivalen í ár. Og det nekkastan í Anfinn trúvis lukka vel som að sjómaður, så det að pallinu. Tjú, Anfinn, hvað sé sambandi mittlum tvín tónleik og lúfi som sjómaður? Jag har alltid varit sjómaður og sambandi er sett. Jag skriver kanskje sanger fyrst til fjersnum. Så jag var ju när jag var samband med den flesta hans jag skriver fast jag själv som jag säger. Så att jag har angående lagt mig i land att skriva mig en sångkarriär som ska se det på den måten. Så hvor är största månen mellan att vara till sjöss och att vara paddeln? Så alltså att paddeln tar rönja för publikum att klappa och tar till sjöss tar rönja för fiskarna att klappa ui. Så Anfinn, om du skulle valt i mellan vi showmaur eller tonlagare, kvart är du valt? Nej, alltså jag har nog bättre grejer som showmaur än som tonlagare, det här vill säga. Jag sätter första bunchet här, jag bara hörde att det är lite rötter i utsamlingar så att det är alltid mer så här beach-up som är, men nej, jag är aldrig tillfreds med det som jag valt i allt, det här vill jag showmaur. Nu är sommarfestivalen för framman. Hur ser du tyckare framvarsla? Du alltså vet inte planer med Jerry och något men det var ett te att alla hundar som jag upptäckte ner såna så att vi vet satsa på det som folk känner och ja så vann så gör vi ett full gas som man säger så där blir rock and roll för alla pengar. Till mötet spalten också några år fär en sån garva och tolliga kom till när var åren för sen. Ja, vi kostar alltså men är vi kallar det som så utan jag sunda nerver som man säger. Alltså man är spänter och men jag vet det är akkurat som att man får in i den klockan och man får det och så hör det bara som man säger.